gången Mattias Stefano ska vara här i Sverige. Och det är första gången också jag som presenterar någon. Så jag är jättenervös. Denise också är jättenervös, som jag sa, tolk. Och det är din första gång, Mattias, det är första gången du är här. Es la para los aires. ¿Es la primera vez que estás en Suecia? Sí. Sí. Ja, det är hans första gång också här i Sverige. Okej. Jag kommer inte säga så mycket om honom, utan det är mest tolken som kommer att prata lite. Och han kommer att berätta själv vem han är. Och hoppas att ni gillar det. Du vill lyssna på. Om ni inte gillar det är också bra. Lo hablo en español. Bienvenidos. Gracias a todos porque vinieron. Yo sé que en este calor todo el mundo quiere estar en la playa y después ver los partidos. Yo también. ¿Okay? Y Matías creo que también. Pero gracias por todos porque vinieron y es la primera vez que Mattias Stefano está aquí en Suecia y es la primera vez que yo presento a alguien. Nunca lo he hecho. ¿Okay? Voy a hacerlo mejor. Un poquito en español. No, mejor que lo diga él mismo. Y que lo diga la traductora después en sueco. Y lo único que yo le voy a decir es que todo esto, no, mejor lo digo después al final, ¿no? Primero el proceso, después el, como dicen. Así es que, bienvenido. Välkomna. ¿Quieren sentarse? Es la costumbre. Es la costumbre. No, está bien. Está bien. ¿Tú qué puedes Está bien. ¿Se quiere sentar? No necesitas micrófono porque somos pocos, ¿no? No, no falta. Las palabras que no entiendas, yo te ayudo. Voy a ir haciendo frases cortas para que puedas ir traduciendo. Porque si no hablo rápido en español. Bueno, gracias a todos por haber venido. Bueno, me dijeron que la mayoría no tiene mucha idea de lo que yo hago o explico. Jag har blivit sagt att de flesta inte vet exakt vad jag gör eller vem jag är. Así que voy a tratar de empezar desde lo primero. Så jag ska försöka förklara det allra första från början. Y normalmente yo explico varios conceptos de muchas cosas, pero voy a tratar de hacerlo lo más simple posible. Jag brukar förklara flera koncept, men jag ska försöka göra det så enkelt som möjligt. Espero que sea simple, no sé. Jag hoppas att det blir enkelt. Bueno, para presentarme, como decían, soy Mattias Stefano, tengo 26 años, soy de Argentina. Jag heter Mattias Stefano, jag är 26 år från Argentina. Y bueno, personalmente la razón por la cual estoy aquí hablando es porque desde pequeño he tenido la capacidad de recordar todo lo que he hecho antes de nacer. A ver cómo se traduce eso. Varför jag står här idag är att när jag var liten så kommer jag ihåg de todo lo que he hecho antes de nacer. Jag kommer ihåg innan jag föddes, saker som hände innan jag föddes. Cuando desde los 3 años, en realidad cuando tenía 3 años, empecé a explicar y a contar a mi familia cosas que había hecho hace miles y miles de años. Från när jag var 3 år så kommer jag ihåg saker som hände för flera tusen år sedan. Och jag började förklara för min familj. Y obviamente esto fue un desastre al principio, fue un lío en la escuela, en la casa. Självklart blev det här en kaos eller katastrof från början och det blev problem i skolan. Porque yo lo veía totalmente normal, pero todos a mi alrededor obviamente no. För jag såg allt det som jag kom ihåg normalt, men alla runt om mig såg inte det som normalt. Cuando fui creciendo había profesoras en el colegio que algunas sabían lo que estaba explicando, habían estudiado esto. Vissa lärare kunde förstå vad jag pratade om och de hade studerat detta. Y entonces al poder yo explicar todo esto,
con el tiempo, fui dándome cuenta de que había más personas que sabían lo mismo que yo sabía. När tiden gick och när jag började prata om det här så lade jag märke till att det var flera som också visste om det eller pratade om samma saker. Y cuando en tanto cada vez iba creciendo más, fui encontrando a niños y a jóvenes de mi edad que también recordaban lo mismo que yo. Så jag fann barn och unga som kunde komma ihåg samma saker som jag kommer ihåg. Obviamente antes de esto pasé por el pedagogo, el psicólogo y el psiquiatra. Men innan det här så gick jag förbi pedagogen, psykologen och psykiatrin. Eller psykiatrin. Los cuales todos me decían que estaba totalmente loco. Och alla sa till mig att jag var galen. Y bueno, a veces todavía lo seguimos pensando. Och vissa tror fortfarande det. Pero lo que me llamó la atención cuando fui creciendo es que si yo estaba loco, entonces vivía una locura colectiva. Jag tänkte att om jag var galen så bor jag i en kollektiv galenskap. Ja. Porque cada vez más personas y cada vez más niños empezaban a hablar de lo mismo que yo y a recordar exactamente lo mismo que yo. För det var fler och fler barn som kom ihåg saker, fler och fler unga som kom ihåg precis samma saker som mig. Cuando tenía 12 años, pude, gracias a una psicóloga, pude conocer el grupo de los gnósticos. När jag var 12 år, så genom en psykolog så kunde jag lära känna Gnostiker. gnostiker. Ja. Eller är det som gnostiker? Okay. Que fueron los primeros que me explicaron el concepto de niños índigo. Som var de första som förklarade för mig vad indigobarn är. Y ahí fue cuando dije, esto me resuena, es por acá. Och då tänkte jag, det här är någonting som jag känner igen. Det här är vägen. Entonces, cuando fui creciendo sentí que tenía que buscar a esos niños índigo. Så när jag växte upp så kände jag att jag behövde leta efter de här indigobarnen. Pero cuando llegué a los 18 años me di cuenta de que no había niños índigo, Men när jag blev 18 år så lade jag märke till att det inte fanns indigobarn. sino que la tierra estaba vibrando en índigo. Utan det är jorden som vibrerar i indigo. Alltså frekvens. Lo cual permitía que muchos que estábamos naciendo pudiéramos estar en esa sintonía, en esa frecuencia. Vilket gjorde att de som föddes kunde vibrera med jorden. Alltså i samma frekvens. Para el que no sabe lo que es índigo, es un color como el azul o el violeta. Till de som inte vet vad indigo är det en färg som blå eller lila. Y es una interpretación de la frecuencia del cuerpo hecha por unos rusos a través de la cámara Kirlian. Mamma. Och det är forskning som, alltså det är ryssarna som har varit väldigt framgångsrika i det här kamera Kirlian som har funnits förut, som tar bilder på auran. Du vet att det gamla här i Sverige har kommit ganska mycket, så det är det han pratar om. Det är också, det var nytt på honom. Eso. Bueno, esta cámara permitió ver todos los colores que había en la energía del cuerpo humano. Så den här kameran tillät en att se alla färger som fanns runt den människokroppen. Y así fue como se determinó la generación índigo, debido a que muchos niños a partir de los 80, de los años 80, tenían ese color. Y antes no. Så bestämde de. Ja, det var därifrån man bestämde att alla barn från 80-talet hade indigofärgen. Alltså indigo blev den färgen som var i den här kameran som var det vanliga i barnen. Och då visste man att det var indigobarn. Så jag är också indigobarn. Nej, jag skojar. Jag visste att jag también soy indigo. No, Försök. Jag skojar lite. Ok, entonces, ¿qué sucedió? Cuando al fin cumplí mis 18 años, pude realmente organizar toda la información que tenía en mi cabeza.
Så det som hände var att jag till slut när jag var 18 år kunde omorganisera all information som jag hade i huvudet. Porque cada vez que pasaba un año iba recordando no solo las vidas, sino lo que había hecho entre esas vidas y antes de que existiera el planeta. För det som hände var att jag kunde inte bara komma ihåg mina egna liv, utan jag kunde komma ihåg i liven och innan Mellan? jorden. Mellan och innan jorden. Okej, mellan och innan jorden. Alltså han kom ihåg liven, ni vet, vi kommer komma ihåg sina förra liv, men man kommer ihåg vad som händer mellan man har den där liven. Så den tiden som finns mellan man föds och dör igen. Ja, precis. Så han kunde komma ihåg den tiden. Förstod du? Ja, innan han återföds igen. Ja, precis. Ja. Det finns en tid innan man återföds igen. Han kunde komma ihåg den tiden. Vad händer under den tiden? Och innan jorden fanns. Entonces, lo que me ayudó a esto, lo que me di cuenta con esto, es que a muchas personas que había a mi alrededor les servía todo lo que yo les contaba, le era útil. Det som jag märkte var att många personer runt om mig, den här informationen var bra för dem. Eller jag märkte att de gynnades av den här informationen. Y lo que me daba cuenta también es que toda esa información que decía no era nueva, sino que era tan vieja que todo el mundo la tenía dentro. Och det jag lade märke var att det här är inte ny information, utan det är jättegammal information, så alla har det inom oss. Entonces cuando hablaba, lo que yo hacía no era contar algo nuevo, sino tratar de conectar todo lo que ya sabían y tenían separado. Så det jag försökte göra var inte att berätta något nytt, utan att berätta det som ni redan, alltså som man redan vet, men att man liksom Hade våra bitar skilda åt varandra. Så han organiserade. Det som Mattias har gjort, du vet, eftersom han hade så mycket information, var just att den informationen som du vet från olika skolor man har haft, så ta de bitarna och göra dem till en helhet. Ja, precis. Ja, bra, tack så mycket. Alla som kan hjälpa till så hjälper till. Vi också med. Ja. Bueno, entonces, al empezar a conectar todos estos puntos, muchas personas quisieron que empiece a contar todas las historias que sabía. Så när man liksom, sätter ihop alla de här olika punkterna, eller bitarna, så börjar de själva berätta sina egna historier. Y así fue como me invitaron a participar de charlas y a dar mis propias charlas en Argentina y Chile. Och det var så de bjöd in mig att vara med i olika diskussionsgrupper eller seminarier för att berätta om det här. Y con el tiempo, de Argentina y Chile pasé a España, Perú, Brasil, México. Och det var innan som jag tappade bort det, var att det här hände i Chile och i Argentina. Och efter det så blev det, nu kommer jag ihåg, Peru, Brasilien, México, Perú. Y todo esto sucedió gracias a que nacimos en la época de internet, porque alguien subió un video mío a YouTube. Och det här är tack vare att vi har internet, vi har tillgång till internet, så att det var någon som la upp en YouTube-video på honom. Y ese video y esas pequeñas grabaciones que había hecho la gente en las charlas terminaron dando vuelta al mundo. Så de här videoklippen som folk la upp på YouTube från olika seminarier gick runt i hela världen. Entonces desde mis 21 años que estoy dando charlas, sobre todo en español, en los países latinos, sobre la conciencia del universo. Så sen dess har jag föreläser och pratar om ämnet. Universums medvetande. Sen dess. Ah. Y dando, la intención era poder ayudar a las personas a conectar toda la información y entender qué era lo que estaba pasando hoy en la Tierra. Så meningen var att
Alltså jag hjärnsläpp verkligen. Meningen var att förstå alla de här bitarna. Och att förstå vad vi var och en gör i det här livet. Alltså vad var ens mening här i livet. Så att hjälpa till att komma ihåg det här. El hecho era que dentro de mis memorias había una razón por la cual hoy estábamos aquí en la tierra sabiendo esto. Det fanns en... El hecho es que hoy había una razón por la cual hoy había que dar este mensaje en la tierra. Det finns en bakomliggande orsak. Okej, det finns en bakomliggande orsak till varför man idag pratar om meningen Med med livet. livet. Ja. Jag Men känner jag kan, om det finns någon som kan hjälpa till så jag kan hjälpa till en liten stund. Okej, jag kan. jag börjar tappa. Okej. Y es porque te falta un poquito de agua. Okej. Jag ska en fråga bara, är det många som inte kan svenska i salen? Jag kan Inte jag heller. Nej, jag vill bara... Det finns 5-6, det är väldigt som jag gjorde. Så vi, alltså, le voy a explicar una cosa. Yo ska försöka tolka det han säger, för jag är ingen tolk. Och alltså, jag kan inte försöka direkt, exakt ord för ord, men tolka det som han säger. Yo voy a tratar de interpretar, dice cómo estaba haciendo. Sí, mejor. Sí, porque a veces no se puede, por eso ya. Claro, sí. Y un ratito y después tú te relajas y vuelves. Lo haces muy bien, ¿verdad? Sí, es interpretar más que traducir, claro, porque si no es un lío traducir. Hay que interpretar. Solo voy a terminar lo que dijiste, lo último para que entiendan. Okej, det som han så sist var mest att av någon anledning, det finns en bakomliggande orsak varför vi idag, just det här tiden, kommer att all information kommer upp och han fick alla sådana minnen. Så det är... Entonces, al empezar a explicar a las personas sobre este propósito por el cual hoy estamos haciendo esto, Så när jag börjar förklara till meningen, nu vill jag också yo también se lo digo. Okej, dilo de nuevo. Vamos a las dos. Ya de svenska. que al tratar de explicar, al explicar este propósito a la gente, el propósito de hoy, Okej, när jag förklarar meningen, alltså det här meningen med det här. lo que me fui dando cuenta es que toda la información que sabía del universo, All information som kommer från universum, en realidad no la sabía para contar lo que había pasado en el universo, jag visste inte bara för att jag skulle berätta allt som finns i universum. sino que era para poder saber de qué manera traer el cielo a la tierra. Utan meningen var varför jag skulle kunna hämta den där universum eller himlen till jorden. Y eso tenía que ver con el por qué había sido creado todo lo que ha sido creado. Och detta har det med att göra varför allt har skapats. ¿Cuál era el objetivo de la creación y por qué nosotros elegimos estar en este planeta? Vad var med meningen med skapelsen och varför vi bestämde eller ville vara här på universum. Y cada vez que På lo, jorden. cada vez que lo volví a explicar, lo veía cada vez más claro. Och varje gång jag förklarar det här ser jag tydligare och tydligare. Entonces, en el 2011 dejé de dar talleres y empecé a viajar por el mundo. Så 2011 slutade jag göra det här workshop och började resa runt jorden, till olika platser på jorden. Ya no para hablar solamente a las personas sobre lo que yo me acordaba, Inte bara för att prata med människor vad jag kom ihåg, mina minnen, sino para preguntarle a la Tierra qué era lo que la humanidad necesitaba saber hoy. utan för att fråga direkt till jorden vad är som mänskligheten måste veta idag om jordens process. Entonces, a lo largo del año 2012, realicé un viaje por 40 países en los 7 continentes en 6 meses. Så 2012 reste jag runt 40 länder runt omkring jorden på 6 månader.
Eller Just det. världsdelarna, just det. Alla 7 världsdelar, just det. Så var det, förlåt. Ja. Y este viaje tenía el objetivo de conectar toda la red de información de la Tierra hoy. Och syftet med detta var att koppla ihop hela nätet som jorden har som information. Hela, det är svårt att förklara det här, men hela informationsnätet. Ja. Lo cual me ayudó a entender de que el propósito era empezar a cambiar la sociedad acorde al planeta. Vilket hjälpte mig att förstå att alltså hela samhället, jordens olika samhällen måste förändras. Sitt syfte i samband med... Eller han säger så här, hans mening med det här var att förändra samhällets, dagens samhälle, alltså konceptet med det. Värderingar. Ja, precis. Alltså, man måste förändra det till parallellt som jorden förändras. Och jag vet inte om det är svårt att förstå det här. Förstår du? Är det någon som förstår det på spanska som kan... Nej? Vad säger det igen? En español es así, ¿no? ¿Qué cosa? O sea, la sociedad tiene que cambiar de acuerdo al planeta. Ajá. Ajá. Samhället måste förändras A la evolución del planeta. Parallellt med jordens evolution. Ja, precis. Så. Entonces todo el mensaje de la Tierra era que la humanidad debía recordar el propósito por el cual vino al planeta. ¿Se entendió? La humanidad debía recordar Mänskligheten måste komma ihåg meningen varför den var här på jorden. Varför vi finns till. y que todas las historias que yo recordaba Och alla historier som jag kom ihåg eran para ayudar a trazar la ruta que habíamos hecho hasta aquí, era för att para trazar una ruta del camino. Markera, visa vägen. markera. Markera, visa Ja, vägen. visa vägen. Tills, ja. Pero el que yo recordaba es solo el camino que yo hice. Men den jag kom ihåg var den vägen som jag har gjort. Y hay miles y millones de caminos. Och det finns 1000 och miljoner vägar. Entonces, lo único que yo podía hacer era contar neutralmente mi historia. Och då enda jag kan göra är på ett så neutralt sätt som möjligt berätta min historia. Y que todos los que me escucharan era porque habían pasado por el mismo camino. Och alla som lyssnar på mig är för att de har gått eller känner till den här vägen. La intención no es hacer que la humanidad despierte, Avsikten är inte att hjälpa till att mänskligheten vaknar, sino que los que estén despertando utan, lo hagan mejor. utan att de som håller på vaknar kan göra det på ett bra sätt. Estar al servicio de ese despertar. Då är meningen att vara i till tjänst till det här vaknandet. Ja. Y ahí radica, ahí está el tema principal por el cual estamos hoy hablando de esto, porque estamos despertando. Ja, precis. Och det är därför det är det vi pratar om just nu. Just det här vaknandet. Varför vaknar vi? Varför i andra sammanhang heter det upplysande. Varför håller på att bli upplysta? Alltså vakna till. Para entender bien esto, lo podemos comparar el universo con nuestra vida normal. För att förstå detta kan vi jämföra universum med våra egna liv, vardagliga liv, det som vi gör varje dag. Porque todo en el universo es solo una réplica casi exacta de todo. För att allt i universum är bara en nästan fraktal av allt. Förstår du? Det är något som upprepar sig. Så våra liv upprepar sig i samband med universum. Entonces, todo lo que vivimos en nuestra vida o podemos cambiar de nuestra vida, también lo está cambiando el universo. Så allt som vi förändras i våra liv, håller universum på att förändra dem också samtidigt. Y la verdad es que no estamos en un tiempo determinante, como algunos dicen. Och det finns några som säger att vi håller på speciell tid där allt håller på att förändras. Nej. Porque si lo vemos desde este punto de vista, todos los tiempos son importantes.
Utan om vi ser det från det här perspektivet, då är alla tider viktiga. La única diferencia que tenemos hoy, a diferencia de los últimos 24.000 años, Den enda skillnaden som idag finns, till skillnad från de sista 24 000 år, es que estamos despertando como lo hicimos hace 24.000 años. är att vi håller på att vakna som vi gjorde för 24 000 år sedan. Och nu är det... Voy a seguir, ¿eh? Y estoy hablando muy lento. Han ska fortsätta så här. Entonces, para compararlo con nuestra vida, imaginemos que la Tierra es como nosotros, un ser humano. För att jämföra med livet så kan vi låtsas som att... Vad var det? Tenemos que comparar, ¿cómo? Låt. Comparar la Tierra con un cuerpo humano. Att vi jämför jorden med en liksom, mänsklig kropp. Entonces podemos ver que la Tierra tiene otros ritmos, ritmos más lentos que el humano. Då kan vi se att jorden har en annan rytm, en långsammare rytm än människan. Pero que son prácticamente iguales. Men att i praktiskt sett så är det samma sak. Por ejemplo, nosotros sí o sí, por biología, tenemos que dormir. Till exempel, vi måste sova, alltså biologiskt. Si no dormimos, en una semana podemos morir, Om vi inte sover på en vecka så kan vi dö. porque es vital para la regeneración del cuerpo dormir. För det är vitalt för kroppen att sova. ¿Sí? Para la Tierra también es vital dormir. För jorden också, det är också vitalt för jorden att sova. Para el Sol y la galaxia también es vital dormir. Samma sak med solen och galaxien. Det var galaxien. La única diferencia es que nosotros dormimos 8 horas, 7-8 horas. Skillnaden är att vi sover ungefär 7-8 timmar. Y la Tierra duerme 12.000 años. Och jorden sover 2000 år. Y la galaxia duerme un poquito más. Och galaxien sover lite mer. Entonces, ¿qué pasa? Hoy cuando hablamos de estamos despertando, es porque hace 12.000 años estamos durmiendo. Så vad händer när vi pratar idag om uppvaknande är för att vi 12 000 år sedan sov. Vi har sovit 12 000 år. Och nu håller vi på att vakna. Pero no la humanidad, la Tierra. Men inte mänskligheten utan jorden. La humanidad somos, cada uno de nosotros, una neurona en el planeta Tierra. Mänskligheten, var och en av oss är en neuron på jorden. Entonces, como nos fuimos a dormir, las neuronas se apagaron. Så eftersom vi gick och sov så släcktes neuronerna. De stängs av. Liksom. Y empezaron a soñar y a tener pesadillas. Så de började drömma och ha mardrömmar. Era necesario para regenerarse. Och det var vitalt för att kunna liksom... Nödvändigt. Alltså, Nödvändigt. men regenerera. Förnya sig. ¿Sí? Es vital. Entonces, hace 24.000 años las civilizaciones estaban totalmente conectadas. Så för 24 000 år sedan så var alla civilisationer sammankopplade. Y hace 12.000 años empezaron a dormir. Och för 12 000 år sedan så började de sova. Entonces los últimos humanos despiertos diseñaron un plan para que hoy recordemos lo que hay que hacer. Så de sista, liksom, sista civilisationerna liksom, som var vakna la en plan för att vi skulle komma ihåg. För att vi skulle komma ihåg. Una de las civilizaciones que realizó este plan se llamaba Gairiti y estaba en África. En av civilisationerna som gjorde den här planen hette Gairiti. Och befanns i Afrika.
ellos llamaban ese plan el Atertunti. Och de kallar den här planen för Atertunti. Atertunti en ese idioma significa el cielo en la tierra. Och på det språket så betyder alltså, El cielo. himlen och jorden. Och jorden. Himlen och jorden. Este era el resumen de un plan que tenía como objetivo traer los sistemas universales a la sociedad humana. Planen var att ta de universella systemen till jorden. La única manera de poder hacer esto es hacer que la tierra también capte el cielo físicamente. Det enda sättet att göra det här på är att jorden också fångar himlen fysiskt. Entonces, alrededor de toda esta época se hicieron anclajes. Så runt den här epoken så gjordes anclajes. Ankar. Ankare. Man låg grunden. Man säger man låg grunden. Anclar el cielo en la tierra. Desde este momento, la civilización tendría las herramientas, pero no sabía usarlas. Från den här stunden så hade civilisationen de redskapen för att kunna göra men inte medvetandet. De kunde inte använda det. De kunde inte använda det. Entonces, durante los últimos 10.000, 12.000 años, hemos estado durmiendo, creando una realidad que no era real. Så under de här 12 000 åren så har vi drömt och vi har skapat en verklighet som inte är riktig eller verklig. Y para sobrevivir, creamos cultura, religión, ciencia. Och för att överleva så skapade vi kultur, religion och vetenskap. De esta manera, la humanidad pudo sostener una idea de la verdad. På det här sättet kunde mänskligheten hålla sig fast vid en del av verkligheten. En del av verkligheten. Y muy pocos humanos mantenían todavía una conexión con la divinidad. Väldigt få människor kunde fortfarande ha en koppling med universum. Podremos podríamos interpretar que esas personas eran como gente dormida pero con los ojos abiertos. Man kan säga att de här personerna var folk som sov med ögonen öppna. Y los llamaban maestros o profetas. Och de kallades för lärare eller professorer. Profeter, mästare. Entonces, profetas y maestros. Pero ¿qué sucede? Como el resto estaba dormido, creían que siguiéndolos a ellos podían llegar a la luz. Så vad hände? Eftersom resten sov så trodde de att genom att följa dem så kunde de nå ljuset. Eller ljuset. Y es obvio que 10.000 años haciendo lo mismo se vuelve una costumbre. Så det är tydligt att när man håller på i 10 år och gör samma sak så blir det en rutin, en vana. Todo lo que pasó en los últimos 12.000 años no fue malo. Estábamos durmiendo. Allt som hände de senaste 12 000 år sedan är inte dåligt, men vi sov. Y hace 12.000 años nos dejamos una nota. Cuando despierte tengo que ir a pagar los impuestos. Så vad heter det? Innan vi sov, eller hur? Innan vi sov så la vi en lapp att när ni vaknar så måste ni paga los impuestos. Betala räkningen. Vad heter att
sov så påminner du oss själva det som säger, kom ihåg att när du vaknar så måste du betala räkningarna. Entonces al otro día nos empezamos a despertar. Så nästa dag så börjar vi vakna. Pero ¿cuánto tardan en despertarse? Men hur lång tid tar det innan ni vaknar? Si estamos alrededor, seguro, de media hora para estar bien. ¿Sí? Media hora necesitamos para estar despiertos. Det behövs en halvtimme för att vara vaken. För vissa saker. Att hålla sig vaken. Entonces, si estuvimos 8 horas durmiendo y media hora para despertar, Så om vi var 8 timmar sovandes och en halvtimme för att vakna upp. tratando de darnos cuenta, eso era un sueño, estaba soñando solamente. För att komma ihåg, eller för att förstå om det där var en dröm eller vad det var. Para la Tierra, esos son aproximadamente 200 años. För jorden är det där ungefär 12 000 år. Alltså, Jag hade inte alla 1000 år. tiden som jorden vaknar upp. 200 años y ahora, en este preciso momento, estamos haciendo así. 200 år och i den här stunden så du får liksom gnugga ögonen. Jag har smink så. Estamos limpiando los ojos para poder ver bien. För att kunna se bra. Så vi håller på att gnugga oss för att se bra. Pero esto tarda 50 años, 80. Men det här kan ta 50 till 80 år. Entonces, no hace falta despertar rápido, Så vi behöver inte vakna upp snabbt. porque es natural. För det är naturligt. Vamos a despertar igual. Vi kommer ändå att vakna upp. No hay prisa. Så det är inte... Så vi behöver inte stressa. Eller bråttom. Sí, es verdad que hay gente que en un segundo se puso de pie y ya empezó el día. Det finns folk som kan vakna upp på en gång och börja gå. Pero hay otros que tardan 1 hora en despertar. Men det finns de som tar en timme att vakna upp. Pero van a despertar. Men de kommer att vakna. Lo importante es que mientras los otros están haciendo así, Medan vi håller på och gäspar och liksom sträcker oss. los que ya despertamos tenemos que empezar a hacer algo. Så vi som har vaknat måste börja göra saker. Någonting. Entonces, para empezar a hacer algo, lo primero que vamos a hacer es tratar de leer la nota. Så för att göra någonting så måste vi försöka att läsa den här lappen. Y decir, ¿qué escribí hace tanto tiempo que no terminé? Vad skrev jag för så länge sedan som inte jag har avslutat? Entonces, lo que estamos haciendo hoy, lo que estoy haciendo, es tratar de que entiendan la nota. Så det jag försöker göra idag är att vi ska försöka förstå den här lappen. Pero que somos todos los que la escribimos. Men det är vi alla som har skrivit den. Y tal vez cada uno tenga una interpretación diferente de lo que dice la nota. Och var och en kan ha sin egen interpretation av Tolkning av vad det står på lappen. Y no está mal, Och det är inte dåligt. porque hay muchos caminos para entender un mensaje. För det finns massa vägar för att förstå ett meddelande. Mientras tanto, se cumpla, se haga. Siempre y cuando se haga. Ja, det måste dock göras. Entonces, lo que nosotros, yo, al poder acordarme de toda esa historia, estoy tratando es de que recordemos qué dejamos incompleto de hacer. Så det jag försöker komma ihåg är Vi försöker göra just nu är att visa oss vägen som måste ges. vad som vi inte gjort klart. jag försöker visa, genom de här minnena så försöker jag visa vägen till vad är det vi inte gjorde färdigt och har vi inte avslutat. Y la verdad es que es muy difícil explicar este plan sin entender el origen del universo. Det är väldigt svårt att förklara den här planen utan att förstå universums ursprung. ¿Por qué? Porque siempre que algo empieza y se transforma, se da de la misma forma que fue el inicio. Se repite. Så varför? Det är för att
det är som en cirkel, det upprepar sig själv. Så man måste veta det för att kunna förstå idag. Por eso, para saber bien qué herramientas necesitamos hoy para cambiar nuestra vida y el mundo, tenemos que ir al principio. Så för att veta vilka redskap vi behöver idag måste vi gå till universums Början. ursprung. Början. Por eso, ahora voy a hablar un poco de las bases universales. Så jag kommer att prata lite om de universella Grunder. grunderna. No para irnos a ver qué pasó, Inte för att bara veta vad som hände, sino para ver cómo eso que pasó me ayuda a entender lo que soy hoy. utan för att se vad som hände, hur det som hände kan hjälpa mig att förstå idag. Vem jag är Vem jag är idag. idag. Antes de empezar con esto, la razón por la cual yo estoy aquí explicando esto Innan vi börjar med det här, meningen varför jag står här och förklarar det här, es porque en el universo mi labor era la de ser como un bibliotecario. hans uppgift i universum var bibliotekarie, kan man säga. Hay billones de bibliotecarios, Det finns biljoner med bibliotekarier. pero a mí algunas almas me llamaban el cuentacuentos, porque les contaba cosas. Vissa själar kallade mig för den som berättar saker för att han berättade historier. Y gracias o culpa de esas historias, algunos vinieron acá. Tack vare eller på grund av de här historierna så kom vissa hit idag. Alltså vissa själar kom till Aunque jorden. es por sagoberättare. Vissa själar tycker om att han berättade. Entonces, la razón por la cual estoy explicando yo esto es porque ya he pasado por toda esa información. Varför jag förklarar det här för att jag har gått igenom all den här informationen. Y a diferencia de los bibliotecarios en la Tierra, Till skillnad från bibliotekarier på jorden la información no está acá, är inte informationen i huvudet, sino que está acá utan i hjärtat y en todos lados. och överallt. ¿Sí? Por eso, todo lo que les vaya a explicar ahora, no lo piensen mucho. Så allt som jag kommer förklara för er, tänk inte så mycket. Solo tomen lo que sienten acá. Ta bara det som ni känner i hjärtat. El resto es basura. Allt annat är skräp. ¿Sí? Si no lo sienten acá, no es su información. Om ni inte känner i hjärtat är det inte er information. ¿Sí? Ya está. Ya en algún momento la sentirán o lo que sea. Ni kanske känner det någon gång. Okej. Vi får se. Antes que sigan, vamos a hacer una pausa, digo yo. Porque ¿Cuándo? pues eso es lo que vamos a ponernos de acuerdo para que ska vi vill några ta en fikapaus om 40 minuter eller så? Jag tror att några behöver röra på sig. Ska vi ta 40-50 minuter? Vad ska vi säga till halv då? Då är det 45 minuter. En una hora. Halvtimme. Sí. Om en halvtimme. Vänta med jag. No, media hora no, un poquito. Una hora. Una hora, en una hora. En Una una hora, fikapaus. ¿Ok? Entonces ustedes miren qué hora. Sí. Yo quiero Sí. hacer A mí, bueno, me van a tener que avisar de la pausa, Sí, sí, nosotros. porque yo puedo hablar 8 horas sin parar. Tira. No. Bueno, Okej. a ver. Bases universales. Universella grunderna. Las bases universales, para ir a las bases universales tenemos que primero comprender qué es Dios. För att gå till de universella grunderna så måste vi förstå vad är Gud. Y para entender qué es Dios, primero tenemos que salir de la idea de la religión. Och för att förstå vad Gud är så måste vi gå utanför idén på religion. Pero religiones. Från religionens sida. Entonces, todo lo que vamos a escuchar acá o vamos a hablar ahora es neutral. Så allt det som ni kommer höra idag eller som vi kommer prata om är neutralt.
no, la luz y la oscuridad son lo mismo. Vad heter det? Ljuset och mörkret är samma sak. Los dioses no tienen cara, Gudarna har inga ansikten, sino que es el todo. utan det är alltet. Dios, voy a veces decir Dios, porque por cultura todo lo conocemos así. Jag kommer att benämna det som Gud för att genom kulturen så är det vi känner till. Pero la palabra Dios en latín viene de Zeus y la palabra God viene de bueno. Vad heter det? På latin? På latin så kommer det från, alltså Gud kommer från ordet Zeus, alltså Zeus. Men på engelska, som betyder ljus. Dios. Ja, Gud. Och sen på engelska är det från God och det är god. Entonces, cuando se hablaba de Dios se decía que era el bueno. Så när man pratar om Gud så sa man alltid att det var den goda. Por eso vamos a hablar también del universo, el bueno. Så vi kommer också prata om universum, den gode. ¿Sí? Bueno, Dios, el universo, Gud, universum, es en sí como uno de nosotros. är i sig som en av oss. Solamente que todos lo conformamos a él. Bara det att alla Lo formamos. vi formar det till ett honom. Ja, vi vill ha henne. Todo lo que existe es la divinidad. Allt som existerar är Gud, det gudomliga. Y no está ni arriba, ni abajo, ni a los lados. Det är varken upp eller ner eller åt sidorna. Es absolutamente todo lo que existe. Det är exakt allt som finns och existerar. Absolut. Absolut. ¿Sí? En la punta de esta hoja está la misma información que en Júpiter. På den här bladet, på det här pappersbladet så finns exakt samma information som på Jupiter. ¿Sí? Solamente que puesta de una forma diferente. Bara det att den är gjord eller komponerad på ett annat sätt. Nej, presenterat på olika sätt. Presenterad på olika sätt. ¿Sí? Entonces, para poder entender al universo tenemos que entender que todo es lo mismo. Så för att förstå vad universum är så måste vi förstå att allting är samma sak. Y que todo lo que existe son diferentes perspectivas de la verdad. Så allting som existerar är olika perspektiv av verkligheten. Dios entonces se podría definir como esto. Så Gud kan man definiera som det där. A eso algunos le llaman primera dimensión o el uno. Vissa kallar det för första dimensionen eller ettan. Y algunos como es tanto, le llaman la nada. Och vissa eftersom det är så mycket så säger de att det är ingenting. Förstår du det? Som att det är inget. La nada. Nada. Alltså, the nothing. La gran nada. La diferencia que Skillnaden tiene este ser de nosotros som den här, hur säger man ser? Varelsen. Väsen. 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 Ja, skillnaden från det här väsen är differensen entre él y nosotros mellan den här väsendet och oss. es que él, ella o eso lo sabe todo. Är att den här, alltså hon, han eller vetet vet allt. Y nosotros no tenemos ni idea de nada. Och vi har ingen aning om något, alltså vi vet ingenting. ¿Sí? Pero eso es exactamente lo mismo que ustedes y una célula. Och det är exakt samma sak som, alltså, som oss eller vi och en av våra celler. Una célula en su cuerpo es lo mismo que un humano o un planeta en el universo. En cell är samma sak som en människa eller en planet i universum. Entonces, mientras la divinidad es responsable de nosotros, nosotros somos responsables de las células. Så medan det gudomliga har ansvar över oss så har vi ansvar över våra celler. Por eso se nos dice que hay que buscar dentro y no afuera. Därför det sägs att vi måste leta inombords och inte utanför. Porque cada uno de nosotros es un universo pequeño. För var och en av oss är ett litet universum.
Y es el universo más cercano que tenemos a encontrar la verdad. Och det är den närmaste universum vi har för att hitta alltså sanningen. Por eso estamos en un tiempo también de individualismo. Det är därför vi är i en tid, individualistisk tid. Kan man säga så? Alltså individualistisk. Porque se nos pide que volvamos adentro al uno. För att det begärs av oss att vi måste gå in i oss själva. Alltså inuti ettan det här. Y cuando lleguemos ahí, nos vamos a dar cuenta de que todo es uno. Och när vi kommer dit så kan vi lägga märke till att allting är ett. Por eso ir al universo, al origen del universo, no es tratar de entender a Dios, Så därför är inte meningen med att förstå ursprunget, världens ursprung, Universumsprung. är inte samma sak som... Ja, det är repetido otra vez. Sí. que ir a buscar el universo no es tratar de entender el universo, Att gå och leta efter universum är inte samma sak som att förstå universum. sino entendernos a nosotros como una parte de él. Utan förstå oss själva som en del av den. Y para entender entonces qué es esto, los bibliotecarios en el universo, Så för att förstå vad är det här, bibliotekarierna i universum, solíamos explicar a Dios como alguien que había leído mucho. så vi brukade förklara Gud som någon som har läst mycket. Pero que no sabía si lo que había leído era verdad o no. Men som inte visste om det den hade läst var sanning eller inte. Estuvo siempre encerrado en los libros Han var alltid instängd i de här böckerna. y lo sabe todo, absolutamente todo, Och han vet allt, exakt allt. pero jamás lo había experimentado. Men han hade aldrig experimenterat det. Entonces hubo un momento en que dijo, yo soy, Det fanns ett ögonblick där han sa, jag är. pero ¿qué soy? Men vad är jag? ¿Y en qué puedo ser? ¿En qué me puedo transformar? Och vad kan jag transformera mig till? Entonces Förvandla mig. este ser lo que decidió fue expresarse. Så den här väsendet bestämde sig för att uttrycka sig. Expresarse. Y cuando se expresó, no pensó en quiero ir hasta allá, Och när han uttryckte sig så tänkte han inte att jag ska gå dit. sino simplemente dijo quiero ir. Utan han sa ändå liksom, ja, jag vill bara gå. Entonces se expresó. Så han uttryckte sig. Y al hacerlo empezó la experimentación. Och när han gjorde det så startade experimentet. Erfarenheten. El universo se vale de dos cosas fundamentales: experimentación e integración. Universum är två saker. Integration och Experimentación e integración. experimentation. Är det erfarenhet? Experimentera. Okej. Integration och erfarenhet. Nej. Och integration. Okej. Då är det använda de svenska orden. Integration och experimentation. Okej. Entonces, cuando este ser decide empezar a expresarse, a experimentar, lo que hace es disfrutar del camino. Så den här väsendet bestämmer sig för att uttrycka sig, så bestämmer sig för att vad heter det? Njuta av erfarenheten. Y no ¿ah? ¿Puedo preguntar? ¿Qué significa Experimentar, probar cosas, hacer cosas. Ah, pues sí, erfarenhet. Då är det erfarenhet. Experimentera. Men det är båda två. Erfarenheten är när man erfar saker och experimenterar när det är som ett experiment. Så man har tagit det latinska ordet men bara experimentera, men inte tagit hela begreppet. Det är därför man måste använda ibland erfarenheten. Så man erfar vissa saker. Så, men båda två gällande, men experimentera sig i det här fallet.
Okej, experimentera. Så Sí, man ska vale. njuta av liksom experimentet. Ah, man ska njuta av No det sé man por qué, pero lo entendí. Testa på. Entonces, en esta experimentación e integración, nosotros estamos constantemente igual que Él. Så i den här liksom, experimentet och integrationen så är vi exakt samma sak som han. Nosotros experimentamos Vi, y a veces no tenemos ni idea de por qué lo estamos haciendo. vi experimenterar och vi vet ibland inte ens varför vi gör det. Porque solamente comprendemos el propósito cuando nos lanzamos a realizarlo. För vi kommer bara ihåg meningen. Meningen. Man förstår i meningen. Vi förstår meningen när vi kastar oss in i uppgiften. Ja. Por esto mismo el universo no juzga. Just därför, vad heter det, dömer universum oss. No hay... Jaha, inte. Ah, que juzgaban. Sí, Ah, si bueno. juzga me voy. Bravo David, bravo. El universo no juzga. Den dömer inte. Solo permite la experimentación de todo, Den tillåter bara all experimentation. siempre y cuando haya respeto por la experimentación. Men det Respeto måste för finnas en respekt för experimentet, respekt för den andra. Hay muchas cosas ahí para hablar, pero vamos a centrarnos en otras cosas. Det finns massa saker att säga om det där, men vi kommer att koncentrera oss på andra saker. Nosotros en nuestra vida tenemos, en el universo, tenemos tres aspectos, tres puntos fundamentales por los cuales creamos todo lo que existe. Det där förstår jag inte riktigt. Alltså det finns 3 punkter eller 3 grunder. 3 grunder som vi Ja, som vi skapar alltså ¿cómo dijiste otra vez? Ujú. Ya, ya. Tres aspectos, tres puntos Ja, por los cuales creamos todo. ja. Orsaken, det finns tre Ja, grundläggande tre orsaker till... Så, 3 grundläggande orsaker till varför vi skapar allt som finns, som vi gör. La Jag vet inte om alla hörde det. la primera expresión es la conciencia, toma de conciencia. Det första uttrycket är toma de conciencia. Ser consciente. Alltså att bli medvetande. Ser consciente. Es en ese momento cuando aparecemos nosotros. Det är i det ögonblicket som vi uppstår. Aquí en la tierra se los llama espíritus. Här på jorden kallar vi alltså, andar. Pero el espíritu, Nej, inte No. el espíritu det andliga. es no un fantasma, Andarna är inte ett spöke. es esencia pura. Det är pure essence. Ren essens. Ja, ¿Sí? Esencia pura. No tiene color, no tiene forma. Det har inte färg eller form. Es. Det är bara. Det är. Esto nosotros lo podemos llamar también frecuencia. Det här kan vi också kalla för frekvens. El espíritu, cuando se expresa, genera la frecuencia. När anden uttrycker sig så skapar en frekvens Que nosotros llamamos sonido. som vi kallar för ljud. El sonido. Sonido es lo primero que surge en el universo. Det är det första som sker i universum. ¿Sí? Frecuencia, sonido. Frekvens, ljud. Esto muchos lo conocen como el Om. Alla känner till det som en Om. ¿Sí? Pero no fue Om. Men det var inte om. Fue muy raro. Det var väldigt konstigt. Om es más fácil para nosotros. Entonces, el sonido. La primera frecuencia, espíritu. Så den första frekvensen är anden. Por eso, siempre que hacemos algo, lo tenemos que iniciar con la palabra.
Så därför varje gång vi gör någonting så måste vi börja med ordet. Y en la cultura con la música. Och i kulturen med musiken. La música y la palabra son las dos herramientas fundamentales para cambiar cualquier cosa. Vad var det? Musik. La música y la palabra Vad heter det? Musiken och ordet är det... son las herramientas fundamentales. Ja, är de... Alltså, hur ska man säga? Verktyg. Verktyg. Vad sa du? Verktyg. Ja, verktyg. Men fundamentala verktyg. För att... Para cambiar lo que sea. cualquier För cosa. att förändra någon vad det är.